If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Hej, jag tänkte att vi ska levela lite idag. Jag är inne på Nadine, som ni antagligen ser om ni inte har tabbat ner. Jag har ingen häst att levela på mitt Taylor Instore-konto för att min Welsh blev level 15 igår. Jag hade jättelite kvar, så jag tänkte att det inte är värt att jag spelar in ett levelingshäng på det. Jag vet inte vad som händer med grafiken i mitt spel. Ser ni det, eller? Oj, det hackar på vissa ställen bara. Jätteirriterande. Jag tänkte att jag drar igång och levelar den här lilla hästen. Klockan är just nu 8:30 på morgonen, så jag hoppas att de inte stänger ner servern allt för tidigt så att jag kan spela in den här videon utan att servern stänger ner. Samtidigt som jag typ hoppas att de stänger ner servern tidigt, för att då brukar det bli färdigt lite tidigare liksom. Alltså, ser ni det här som flimrar i min skärm, eller är det i min skärm som felet ligger? Jag hoppas inte det. Nu, telefonen får du vara tyst. Jag håller på med saker här. Jag har precis suttit och pratat med vårdcentralen också, för att jag förklarade där i förra videon, tror jag, att jag hade ont i halsen eller typ i strupen. Och de har typ skjutit upp min tid för undersökning, och nu har det typ blivit bra av sig självt, eller vad man ska säga. Så nu känns det inte värt att gå dit bara för det. Jag ska dit på så massa undersökningar, och de tar mitt blod hela tiden bara för att de kollar typ alla värden i kroppen och så, på grund av min sjukdom. Den har jag pratat om innan, så jag tänker inte ens, alltså, PPP heter den. Jättetråkigt och bara, nej, det är inget som vi ska prata om. Oj då. Det går inte så bra för Nadine idag. Alltså, jag har fortfarande så här typ inte ont i halsen, men det känns typ som att jag suttit och skrikit i flera timmar, vilket jag inte har gjort, för jag gick helt ärligt precis upp. Klockan är liksom inte ens 9 på morgonen och jag är redan trött i halsen. Det här kommer bli en bra dag. Ja, jag vill bara börja med att tacka för alla fina och stöttande kommentarer som jag fick på min förra video. Alltså, det är inte så att det här är liksom inget som drabbar mig nu, för det var så himla länge sedan det hände. Alltså, det är inte så att jag bara så glömde bort det, men alltså, delar av det har jag nog förträngt. Bara för att jag inte ville tänka på det. Alltså, jag förstår inte hund. Varenda gång jag börjar spela in en video, alltså innan nu, så låg hon så snällt i sin korg och var jättenöjd med att hon precis hade varit ute på promenad och hon hade ätit lite frukost, så låg hon och sov. Precis när jag börjar spela in en video så börjar hon klia sig och hon börjar grympta och hålla på. Alltså, jag vet inte vad hon håller på med. Jag tror att hon vill vara med helt enkelt. Jag har inget direkt som jag tänkte ta upp idag, alltså som handlar om spelet. Nej, men telefonen. Shh! Jag vet inte ens vad den är. Den ligger och plingar om. Tyst nu. Jag har liksom inte lagt upp en ny bild, för jag har så många frågor och ämnen och sånt som ni har tipsat om som jag inte har tagit upp än. För det har, alltså, om jag skriver på Instagram att jag ska spela in ett levelingshäng, undrar vad ni vill att jag ska prata om, så får jag jättemånga frågor. Och det tar liksom, alltså, det är liksom inte bara så här ja och nej frågor, utan det tar en liten stund att svara på varje fråga, och sen är jag väldigt bra på att sväva ut i alla ämnen, så att det tar längre tid än det behöver. Så jag har massa kvar där, så jag tänkte att nästa gång jag ska ha ett levelingshäng med frågor så tar jag de frågorna som jag inte har svarat på, så att alla får svar, eller jag ska försöka göra så att alla får svar i alla fall. Det jag tänkte ta upp idag är att den här ständiga frågan att när kommer nästa avsnitt av Onyx? Och grejen är att det är inte bara upp till mig. Jag har sagt det så många gånger innan, men alltså det är inte så att jag har 5 färdiga avsnitt som ligger på min dator och jag bara struntar i att ladda upp dem bara för att jävlas, utan det är så att jag kan inte spela in avsnitten om jag inte har, alltså, möjlighet att spela in med dem som ska vara med i avsnitten, om ni hänger med på vad jag menar. Och det är liksom så att folk jobbar och folk har annat utanför, alltså privat, och det är inte så att jag vill tjata på dem som jag spelar in med, särskilt inte nu när det precis har börjat bli varmt. Alltså, hallå, vi bor i Sverige. Det är typ kallt här för det mesta,
Eller så är det inte ens kallt, utan det är liksom inget väder överhuvudtaget, utan det bara är grått. Och nu har det blivit sommar. Och, eller alltså det är egentligen inte ens sommar, det är väl, eller det kanske räknas som sommar nu. Ja, i alla fall, alltså ni förstår vad jag menar. Det har precis börjat bli varmt, det är fint väder. Och då vill man ju liksom kanske göra saker ute. Jag har spenderat jättemycket tid på att vara ute i min trädgård och i mitt växthus och grejer. Och alltså just på grund av att jag har den här sjukdomen så vet jag att när som helst så kan mina fötter bli så pass illa att jag inte kan ta på mig skor och gå ut. Och mina händer blir, alltså att jag får såna här sprickor typ i händerna. Och då kan jag inte hålla på med saker, så jag tar liksom det tillfället i akt och hålla på med saker ute nu innan min sjukdom blir värre. För det blir alltid värre på sommaren. Alltså det blir varmt och det blir fuktigt ute och då blir det värre i mina händer och fötter. Så därför så skjuter jag hellre lite på ett avsnitt av serien än att jag sitter inne och gör serien nu. Alltså det tar några timmar att spela in serien och grejer. Men då måste alla ha tid samtidigt. Och jag känner liksom att jag lägger hellre den tiden på att vara ute när jag väl är frisk och kan vara ute och göra saker än att sitta inne. Och om, jag vet inte om jag ska säga ni, för jag vet inte om alla som kollar på de här tittar på min serie, det tror jag inte. Men om du tittar på den här serien och tittar på Levlingssängen, så alltså, jag förstår ju att ni undrar när nästa avsnitt kommer. Men alltså, du måste försöka förstå att det här är liksom inte som ett avsnitt av vilken tv-serie som helst. Alltså typ, jag kommer inte på några tv-serier för jag tittar inte på tv. Skitsamma. Alltså det är inte som en tv-serie som kommer samma tid, samma dag, varje vecka. Utan det här är liksom någonting som jag gör för att jag tycker att det är kul. Det är ingenting som jag får betalt för. Alltså samtidigt som jag uppskattar jättemycket att folk tittar på den, så skulle jag också uppskatta lite respekt och slippa lite tjat. För alltså, det verkar verkligen som att så många tror att jag har jättemånga avsnitt liggandes på min dator och att jag bara struntar i att ladda upp dem, för att jag vet inte vad jag skulle vinna på det riktigt. För det är som om jag laddar upp ett avsnitt så är det alltid någon som bara lägg upp nästa nu då. Jag bara, men hallå du, hur tänkte du nu? Jag tror liksom inte att folk förstår vad som krävs för att spela in ett videoklipp på typ 10 minuter. Alltså det tar flera timmar och för att man ens ska kunna börja så måste alla ha tid exakt samtidigt. Och det är liksom inte så att man har den tiden att lägga bara när som helst oftast. Alltså, jag menar, jag som är sjukskriven och hemma, jag sitter inte vid datorn hela tiden heller. För alltså, det är också en av anledningarna till att jag vill vänta lite med serien. För att jag har suttit så himla mycket vid datorn och vid Star Stable nu de tidiga månaderna på året. Alltså typ från, egentligen typ från december. Alltså, ni förstår. Nu är inte december, var ju inte det här året. Men alltså från december till för kanske en månad sedan. Alltså jag hade inget annat att göra för att jag kunde inte gå ut för mina fötter var så pass skadade, eller vad man ska säga. Alltså, min sjukdom bröt ut på det sättet att jag kunde liksom inte gå ut. Så att det enda jag kunde göra egentligen var liksom att sitta vid datorn. Och jag tycker det är kul att sitta vid datorn och hålla på med videoredigering och spela Star Stable och hålla på med YouTube och så. Men alltså, det är liksom min hobby och sitter jag där hela tiden så blir det inte kul på samma sätt för då blir det vardag. Jag vet inte om ni förstår hur jag menar, men alltså tänk er typ att ni får, om ni älskar att äta glass, och så får ni äta glass varenda dag istället för att äta middag, typ. Då tröttnar man ju på glass efter ett tag. Det är liksom så det känns för mig, utan jag vill fortfarande tycka att det är kul att sätta mig vid datorn och jag vill inte känna att det är det enda jag har som jag kan göra eller så, för då blir det inte roligt längre. Jag hoppas ni hänger med på vad jag menar, för det här blev jätterörigt. Skitsamma. Vi ska levla ett antal banor till och alltså det verkar som att de flesta uppskattade den här storytime-grejen, så jag tänkte göra en till. Den här är
Inte lika allvarlig, men jag kunde ha dött. Alltså... Va? Alltså, nej. Fast alltså, jag kunde faktiskt ha dött. Det var sjukt läskigt. Grejen är att jag har aldrig någonsin varit rädd för åska. Alltså, jag har respekt för åska. Det är inte så att jag går ut och ställer mig under ett träd och bara kolla, det är åska. Utan jag tycker att åska är jättemysigt. Men jag vill helst inte vara utomhus, typ oskyddad eller vad man ska säga. Alltså ute på ett fält typ, när det åskar. Utan jag vill kolla på den på håll. Men jag blir jätteglad när det börjar så här mullra ute på sommaren. För att det blir så mysig stämning, tycker jag, alltså när det åskar. I alla fall. För några år sedan så jobbade min man på ett annat jobb än han jobbar på idag. Och grejen är att det här var på sommaren, såklart. Eftersom det typ oftast är på sommaren det åskar. I alla fall, skitsamma. Han jobbade på ett annat jobb än han jobbar på idag. Och av någon anledning så fick han för sig att jag ska cykla hemifrån jobbet. Och grejen var att det var typ 1,5 mil kanske till hans jobb från där vi bodde. Så jag liksom bara, ja okej, ha så kul typ. Och... Men alltså, han skulle cykla till jobbet, sen skulle han cykla hemifrån jobbet. Men när han skulle cykla till jobbet så började det spöregna ute. Och vi hör typ att det börjar mullra lite ute. Alltså det hörs typ att åskan är på gång. Och så säger jag, ja men jag kan köra dig till jobbet. Så tar vi cykeln och hänger på cykelhängaren. Och så kan jag typ handla på vägen hem när jag har släppt av dig. Så kan du cykla hem imorgon, för då lär det ju inte Oskar fortfarande, alltså på morgonen. Och han bara, ja vilken bra idé, typ. Okej, min man låter inte sådär. Men alltså det var typ det som hände. Så det var planen. Och vi börjar åka iväg och vi har kommit typ, alltså vad kan det vara? Kanske 2 eller 3 kilometer kvar till hans jobb. Då kör vi över en sån här en järnväg. Alltså en sån här järnvägs... Alltså där man kör över rälsen helt enkelt med bilen. Alltså jag känner att jag hade högsta betyg i svenska i skolan, men jag... Ja, skitsamma. En järnvägsgrej. Ja. Alltså jag tror ni förstår vad jag menar. Alltså det... Det stället man kör över järnvägen på med bilen. I alla fall. Då, när vi har kört över den här grejen, så lossnar cykeln ifrån hållaren. Eller vad man ska säga. Alltså ni vet en sån här hållare som man sätter på dragkroken och så sitter det typ, ser ut som ett V och så är det någonting emellan som cykeln hänger på. Och cykeln bara åker av och vi liksom bara, ja. Så vi får stanna bilen och gå tillbaka och kolla så att inte cykeln gick sönder, för den ramlade ju liksom av bilen. Jag körde ju liksom inte så fort eftersom vi precis hade kört över den där järnvägen. Och cykeln bara ligger där på gatan och det spöregnar verkligen. Alltså det är inte så att det bara regnar lite, utan det är så stora regndroppar och det kommer jättemycket regn samtidigt som det börjar åska mer och mer. Vi försöker liksom få på cykeln igen. Och så kör jag några meter och cykeln ramlar av igen. Och vi bara, men vad fan kan den inte hänga här för? Den hängde här hela tiden som vi åkte liksom hit. För att vi har åkt kanske, ja men 2/3 minst. Och då har cykeln hängt där helt utan problem och sen bara ramlar den av hela tiden. Så till slut så bestämmer vi att min man ska sätta sig i bilen och köra till sitt jobb. Och sen så ska jag gå av någon anledning. Alltså jag vet inte om typ kedjan hade hoppat på cykeln eller någonting. Alltså något var det i alla fall. Så det gick inte att cykla på cykeln, men han skulle fixa det på jobbet antar jag. Alltså de hade väl typ så här verktyg och grejer där. Och då ska jag gå och leda den här cykeln i regnet till att vi kommer fram dit. Alltså det var liksom typ enda lösningen. För att vi hade inte så stor bil att vi kunde slänga cykeln i bagageluckan. Och vi kunde ju inte bara lämna cykeln där. Alltså det var... För det första så spör, alltså visst cykeln går ju inte sönder att det regnar, av att det regnar, men vi kunde liksom inte lägga den där i regnet vid gatan. Alltså jag tror att då hade säkert någon snott den. Så jag bara, nej men jag går med cykeln och min man sätter sig i bilen och kör till jobbet och så ska jag lämna cykeln utanför och han ska komma ut och ge mig bilnycklarna så att jag kan köra hem och lämna cykeln där, för att han började liksom, det började bli ont om tid så han skulle ha kommit sent till jobbet annars.
Så jag går där och leder den där cykeln. Och det spöregnar. Och så börjar åskan tillta mer och mer. Och jag liksom bara la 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 la. Här går jag på en väg och leder en cykel. Och det åskar jättemycket. Typ. Alltså, jag är liksom inte rädd för åskan. Men alltså, jag vet ju att jag var väldigt utsatt just precis där. Eftersom jag gick liksom på. Alltså, grejen är att det var en ganska liten väg. Alltså, det här är ingen stor bilväg, men ändå så är vägen ganska bred. Och de har ju liksom tagit bort träden precis intill vägkanten. Så det är liksom en ganska bred asfaltsväg. Och så är det kanske en halv meter dike ut. Och sen är det skog på båda sidorna. Alltså, det är liksom så här tjock granskog. Så när jag har gått en liten bit så hör jag hur det börjar liksom blixtra mer och mer, alltså väldigt nära runt omkring mig. Alltså det låter verkligen som att åskan är precis ovanför där jag går. Och sen när jag har gått en liten bit så hör jag hur det börjar blixtra och smälla runt omkring mig. Jag bara, vad ska jag göra? För att jag var ju så himla smart så att jag bara, nej, jag ska inte ta med min mobil för den kommer bli blöt och förstörd. Alltså det var väl ganska smart tänkt egentligen. Just den grejen. Men sen kom vi också till det där att eftersom jag lämnade ifrån mig min mobil och la den i bilen för att den inte ska bli förstörd så kan jag heller inte ringa någon ifall någonting skulle hända. Så jag skulle bara gå någon kilometer eller två tror jag det var. Så jag liksom bara, men vad kan hända på den korta sträckan? Och så när jag går där så hör jag helt plötsligt hur det typ smäller till. Alltså verkligen så här jättehögt. Och låter typ som att det var precis bakom mig. Och sen så slår det ner i vägen precis där jag går. Alltså det var kanske 2 meter ifrån där jag gick. Så slår det ner liksom i ett så här litet träd. Alltså en så här gran som inte har vuxit upp och blivit stor än. En ovuxen gran helt enkelt. Och det liksom kommer så här blåa blixtar eller vad man ska säga. Alltså typ ett blått sken runt där det slog ner. Och jag bara wow. Först blev allting typ gult och så blev det blått. Så det var verkligen, verkligen precis där jag stod. Alltså det var inte alls långt ifrån mig. Så jag är bara glad att det slog ner den där lilla granen som fick offra sitt liv. Alltså den typ klyvdes på mitten. Och vi har åkt förbi där efter det och jag har kollat på det och den står fortfarande kvar. För alltså jag vet inte vem som äger den där skogen men det är ingen som har tagit bort den. Så man ser den ifrån vägen om man åker den vägen. Så jag har åkt förbi och tittat på den. Så jag antar att det var typ en, alltså inte nära döden upplevelse så, alltså det låter så dramatiskt att säga, men det var, blixten slog ner väldigt, väldigt nära mig. En annan sak som hände när jag var ganska liten, som handlar om åska, var att jag och min kusin, inte Sarah Waternight som är med i Sneaky Dragons, utan hennes stora syster helt enkelt. När vi var små så hade vi shettisar. En var en shetlandsponny och en var en korsning mellan shetlandsponny och welshponny, tror jag. Han var lite större, men alltså jag tror inte ens att han var B-ponny. Alltså jag tänker mig att han var typ kanske runt 1 meter hög. Och så den andra som var ren shetlandsponny, alltså han kan väl ha varit max 80 cm. Alltså det var väldigt små ponnyer. Och vi typ lekte med dem. Alltså inte så att vi lekte med dem som att de var Barbie-hästar eller vad man ska säga, utan vi var ju för långa, även om vi var små så var vi liksom för långa för att rida på de här ponnyerna. Så vi brukade ta dem på promenader och alltså såna här grejer. Vi typ behandlade dem nog mer som hundar än hästar egentligen tror jag, men de var rätt nöjda med det. Alltså eftersom de var så pass små så var det ju ingen där runt omkring, alltså som kunde rida på dem, så att de, alltså, när vi inte var ute med dem så gick de mest i hagen. Så jag tror att de tyckte att det var kul när vi tog ut dem på promenader och grejer och så här. I alla fall, vi hade, jag tror att vi hade varit ute och gått med dem. Med shettisarna. Shettisarna hette Mulle och Prins. Mulle hette inte Mulle, alltså han kallades Mulle. Han hette egentligen Diamond Boy. Och Prins hette, alltså han hette Prins av någonting. Alltså han hade ett ganska långt och fint namn, men vi kallade honom bara för Prins. Och Diamond Boy kallade vi för Mulle. Så det var Mulle och Prins helt enkelt. Jag tror att vi hade varit ute och gått med dem eller någonting sånt där. Och så hade vi, jag vet att vi hade tvättat dem. För att alltså det var 2 stycken små kritvita. Och jag säger att det är en vit häst.
Och inte att det är en skimmel eller en avbräckbar skimmel. För att det är kanske inte alla som lyssnar på det här eller som spelar Star Stable som håller på med hästar i verkligheten. Och om jag säger en vit häst så vet alla vilken färg jag menar det. Så ingen behöver gå rage över det, okej? Okay? För att det har vi fått innan. Bara, det finns inget som heter vit häst och... God! Bara för att det inte är den korrekta färgen. Alltså, så förstår alla ändå vad jag menar med att säga en vit häst. Okej. Två små vita hästar. Ni kan ju tänka er hur skitiga de blir. Om de rullar sig i lera och typ ligger i hästbajs. Och, alltså, alla som någonsin har haft en vit häst vet att om du har mockat en hel box så att den är helt ren och sen släpper in din vita häst där, så kommer den att bajsa någonstans och lägga sig i just den bajshögen, även om det är rent överallt annars. Alltså, jag förstår verkligen inte. Det är som att de typ så här har en bajssökare som de vill lägga sig... Okej, nu blev det jättekonstigt. Skitsamma. Och gräsfläckar och sånt, det är ju typ också jobbigt. Våra fick alltid gräsfläckar på knäna för att de... Alltså, eftersom de var två små skätsar, alltså det är ju lätt att de får för mycket mat och får fång och så här, så att de fick liksom gå i små hagar där det inte var så mycket mat. De fick liksom gå i de hagarna som de stora hästarna redan hade gått och betat av i. Men de var ju inte nöjda med det här, för att de var ju alltid hungriga, tyckte de. De tyckte alltid att de svälter. Så att svält. Skitsamma. Så de la sig liksom på knäna och försökte äta under, alltså under staketet och äta på andra sidan. Och vi hade precis tvättat skättisarna. Vi släpper ut dem i hagen en stund för att vi tänkte att ja, det är skönt för dem att gå och torka i solen liksom. Och efter ett tag så kommer det här typ, alltså jag vet inte om ni förstår vad jag menar med att det blir typ lite gulaktigt nästan på himlen. Och man märker verkligen att det kommer typ att börja åska, för det var så här kvavt i luften. Det hade regnat lite grann, alltså typ duggregnat, men vi tänkte liksom att det är sommar, det är fortfarande varmt. De, alltså vi behöver inte ta in hästarna för det. Alltså det här var verkligen mitt i sommaren. Åh, hej Emmy. Jag brukar aldrig ta upp chatten när jag spelar in videos, men om du tittar på det här så hej hej. Jag såg att du skrev hej nyss. I alla fall. Så att vi tänker liksom inte så jättemycket på det, utan ja, vi helt enkelt låter hästarna vara där. Vi sitter på... Nej, vi satt inte på altanen. Jag tror inte den var färdigbyggd då, så vi måste ha suttit på trappan liksom utanför huset. Jag tror att vi satt och typ läste tidningar. Vi hade jättemycket gamla så här min hästtidningar, för att min mamma har prenumererat på min häst tidigare. Alltså hon läste den när min häst började. Alltså hon har kvar det allra första numret som släpptes av tidningen på typ 70-talet eller någonting. Det tycker jag är jättekul att titta i. Och sen har min stuvsyster också prenumererat i omgångar, så det finns hur mycket min hästtidningar som helst där. Det var där jag skulle komma till. Vi sitter liksom där och chillar, och sen så märker vi att nu börjar den här åskan tillta ganska ordentligt. Vi ska nog gå och ta in skättisarna och flytta dem till en annan hage, för att de gick... Alltså den hagen de gick i, den var liksom omringad av träd runt om på, alltså på sidorna. Men just i själva hagen fanns det inget träd, så det var liksom som ett öppet fält. Så vi tänker att nej, men det är inte så bra för dem att de går där ute, för de kanske blir träffade av blixten typ. Så att vi ska försöka gå dit och ta in dem lite fort. Alltså vi var så himla dumma för att vi... Eller jag vet inte om vi var dumma, vi tänkte nog helt enkelt bara inte... För vi tar inte med oss några grimmer, för att vi brukade väldigt sällan leda skättisarna i grimma, utan vi brukade ta dem i pannluggen. Och sen, alltså, ni får gärna sitta och vara besserwissrar och säga att det är inte lämplig hästhållning. Alltså, strunt samma. De brydde sig inte det minsta om ifall vi tog dem i pannluggen. Så vi tar inte med oss några grimmar eller någonting, utan vi går dit och så försöker vi för det första locka till oss skättisarna. De hade det ju asnice där, för att det hade ju börjat regna lite och så. Så de gick där i godan ro och åt i ett så här svalt sommarregn och bara gick och betade, så de ville inte följa med oss. Så för det första så fick vi typ jaga dem, eller om man ska säga, för vi hade ingenting med oss att locka dem eller något. De tyckte inte att det var kul att följa med oss alls. De hade precis varit ute med oss och liksom blivit tvättade och grejer, så att de tänkte väl att nej, nu vill vi äta.
Så vi först jagar dem, sen när vi väl får tag i dem så vill de inte följa med oss in. Utan de står där och typ stretar emot. Jag bara, nej, vi vill inte. Vi vill vara här och äta. Typ sluta förstöra våra liv. Och vi får mer eller mindre släpa med oss varsin shettis. Och jag tror att alla som någon gång har träffat en shettis vet hur otroligt envisa de kan vara. Alltså det är jättecharmigt, men det är inte så kul när man ska försöka skynda sig in. För att vi tänkte att vi tar in dem i stallet, så kan de ändå få stå där och typ, jag vet inte, chilla lite. För det är väl bättre än att vara ute mitt ute i åskovädret, för alltså det åskade riktigt ordentligt. Jag vet inte om det är någon grej, alltså jag bor ju i Småland på det småländska höglandet. Eller vad? Alltså, jag tror att det är så det kallas. Alltså grejen är att här åskar det aldrig lite. Utan det är, antingen är det ingen åska alls eller så är det herrejävlar åska. Alltså det blixtrar och dundrar och typ slår ner i saker. Varenda gång det åskar här så hör man typ hur det slår ner någonstans uppe i skogen bakom där jag bor. Och jag bor... Nu så bor jag ungefär typ 3 mil ifrån där jag växte upp, eller vad man ska säga, där jag bodde när jag var liten. Det var ju där det här utspelade sig. Så alltså det åskar riktigt ordentligt. Så vi försöker släpa med oss varsin shettis. Alltså vi var inte så gamla, utan jag kan väl ha varit... Vad kan jag ha varit? Kanske 6 eller 7. Alltså vi flyttade till Småland när jag var 6. Kan ha varit 7 kanske. Och så min kusin är... 2 eller 3 år yngre. Äldre. Hon är äldre än mig. Sara är yngre än mig och hennes stora syster är äldre än mig. Så hon är 2 eller 3 år äldre. Och alltså, ni förstår, vi är liksom inte särskilt gamla. Alltså, max 10 år är den äldsta av oss. Så, alltså, om en shettis inte vill någonting och om man inte har styrkan att släpa med den så är det inte så lätt att övertala en shettis som har bestämt sig för att den vill göra något annat. Så helt enkelt, vi försöker släpa med oss shettisarna. De vill inte gå in, de vill liksom vara kvar och äta. Men det börjar liksom åska mer och mer. Och ljuset blir liksom... Det blir liksom ett gulaktigt sken över hela planen där vi behöver gå över för att ta med oss hästarna in. Och vi typ... försöker... Alltså, jag försöker hålla i den shettisen som jag ledde, för jag hade alltid Mulle och hon hade alltid Prins. Så jag försöker liksom, samtidigt som jag håller i Mulles pannlugg och försöker leda honom, så försöker jag så här, alltså typ mana på Prins genom och typ så här klappa honom på rumpan för att han ska gå fortare, men han brydde sig inte om det. Han bara, jag går här i min egen takt. Och det börjar åska mer och mer och sen så hör vi hur det börjar slå ner, alltså blixtarna från åskan slår ner runt omkring oss. Då helt plötsligt fattar väl hästarna att nej, det här var typ lite obehagligt. Så då börjar de istället kuta med oss. Alltså de verkligen galopperar jättefort. För att ha så korta ben så var de skitsnabba. Och vi så här hänger mer eller mindre efter varsin häst. Samtidigt som det bara blixtrar och dundrar överallt. Vi typ känner hur marken skakar. Men det slutar helt enkelt med att vi fick in hästarna i stallet. De gick för sig inte in i sina egna boxar utan de gick in i de stora hästarnas boxar och vi bara, ja men ni kan inte vara här och chilla så har ni mer plats att gå runt på, typ. Ja, det var 2 gånger som jag var väldigt nära att bli träffad av blixten. Så därför låter det kanske lite dumt om jag säger att jag verkligen längtar tills det åskar för första gången i år här, för jag tror inte att det har gjort det än. Alltså det har varit så här varning för åska några gånger. Och några gånger har det varit alltså verkligen jättekvavt ute nu så att jag liksom bara yes, idag kommer det bli åska. Och sen så blir det ingen åska. Och då blir jag jättebesviken. Nu ska vi se, klockan är strax 9. Så kan jag spela in en liten stund till. Sen så ska jag gå och prata med dem på vårdcentralen. Alltså, jag är så trött på att vara och springa på vårdcentralen. Och jag tror att de är lika trött på mig. Alltså jag är inte trött på alltså själva grejen, för att där jag bor, de som jobbar på vårdcentralen där är faktiskt jättesnälla och jätteduktiga. Alltså, för det är verkligen så att det är som ett lotteri och alltså vara i kontakt med vården överhuvudtaget. För att antingen så får man någon som är jättesnäll och jätteförstående och bra på sitt jobb, eller så får man någon som typ hatar sitt liv och hatar sitt jobb och bara går dit typ för att få pengar. Alltså jag vet inte, alltså det är verkligen så här, människor som jobbar inom vården
där man ser hur olyckliga de är med sitt liv. Men jag känner lite att varför jobbar du med det här? Kan du inte jobba med något annat så att någon annan kan få det här jobbet istället? För alltså, om man jobbar inom vården så ska man kanske inte bete sig som en gris mot sina patienter. För alltså, de är där för att få hjälp. Och det är inte så kul om man kanske kommer till... Då kanske man inte går till vårdcentralen, men alltså det är samma sak på sjukhus eller akut eller alltså vad som helst. Om man kommer dit och typ har ont eller är orolig över någonting, alltså säg att man typ har hittat något konstigt typ på sin kropp, typ en, ja men en knöl eller en leverfläck som växer, alltså vad som helst. Och så kommer man dit och möts av världens surkärring. För alltså det är liksom ofta de som jag har upplevt, alltså det kan ju bara vara att jag har haft otur, men de som verkligen är griniga, och jag förstår också att de får handskas med jättemånga idioter till patienter och det är ett stressigt jobb och, men alltså ändå, jag tycker inte att man ska låta det gå ut över sina andra patienter eller så. Så det blir jag lite less på, men här där jag bor på vårdcentralen här så är de typ jättegulliga allihopa, men det är fortfarande inte kul att gå dit liksom, alltså när de håller på och ska ha massa blodprover. De tar så många rör med blod så att jag typ känner mig helt matt efteråt och bara går som en zombie resten av dagen. Det är liksom inte kul att vara där. Alltså det är inte kul att vara sjuk. Alltså det tror jag att alla förstår, men jag tror att någon som aldrig har varit med om att man är sjuk med en, alltså de här vanliga sjukdomarna, alltså typ ja, men en förkylning och feber och kanske halsfluss och så. Typ vattkoppor när man är liten kanske. Men alltså om man har haft, jag ska inte säga en riktig sjukdom för det höll på att bli jättefel nu, men alltså om man inte har behövt vara i kontakt med vården mer än vid absoluta nödfall, så tror jag inte att man förstår hur otroligt utmattande det är att behöva springa fram och tillbaka på undersökningar och skit. Alltså jag hade ju mycket hellre varit frisk och liksom jobbat, ja men på riktigt. Jag hade liksom hellre varit frisk och jobbat från kanske 7 på morgonen till 4 eller 5 på eftermiddagen. Även om det... Alltså jag har fastnat här på riktigt. Hur är det ens möjligt? Haha! Sådär ja. Än att liksom vara sjuk och springa på massa undersökningar. Och även om det betyder att jag får vara hemma, eller alltså får... Det är inte så att jag egentligen har något annat val. Alltså jag kan verkligen inte jobba. Vissa dagar kan jag inte ens ta på mig skorna. Så jag menar, då är man ganska begränsad. Jag hade mycket hellre varit ute och jobbat än att vara hemma hela tiden. Faktiskt. Folk säger det där bara, åh fan vad nice att vara hemma hela tiden. Och man bara, ja. Fast nej. Kanske typ första veckorna eller så. Alltså... Jag ska inte ljuga, jag är en ganska lat människa. Men samtidigt så tycker jag ändå om att ha någonting att göra. Jag vill liksom kunna välja när jag ska vara lat. Nu är jag ju typ lat för att jag inte har något annat val. Alltså, det blir så himla rörigt. Men jag tror att ni hänger med på vad jag menar. Annars så får ni helt enkelt kommentera det. Bara, vi fattar inte vad du säger! Eller något. Jag menar, jag vet inte varför jag typ föreställer mig att alla som skriver... Alla kommentarer som inte är alltså så här positiva, för alltså jag tar liksom inte illa vid mig ifall någon kommer med kritik. Det beror ju, alltså, det beror ju lite på vad den här kritiken handlar om, men alltså så fort någon inte skriver en så här typ jättesnäll och gullig kommentar så tänker jag mig typ att det är den värsta rösten. Bara, varför gör du inte fler avsnitt av Annex? Alltså det är typ så jag föreställer mig att folk sitter och skriver. Jag vet inte. Eller skriver, säger när de skriver. Alltså jag har inte ens varit nere och lämnat blodproven. Jag är redan helt blä. Hundis, du snarkar jättehögt nu. Du får snarka tystare. Alltså jag förstår inte. Hon har ju typ sovit hela natten. Alltså min hund pratar jag om nu. Inte någon annan. Oj. Hon har sovit hela natten. Så har hon varit ute på en promenad. Alltså hon har kissat och så. Och vi har lekt lite utomhus. Och sen så kom hon in och åt lite till frukost. Och så drack hon vatten. Så gick hon och asade i sin korg. Och nu ligger hon där och sover igen. Alltså, hon är latare än vad jag är.
tror jag. Hon är jättenöjd med att ligga där och bara mysa. Alltså jag tror att hon tycker det är rätt skönt nu för att det har varit så himla varmt. Igår var det jättevarmt här och i förrgår också. Igår var det liksom så varmt att det gjorde ingen skillnad om vi hade fläkten på inomhus, utan det var jättevarmt ändå och det gick liksom inte att få någon svalka någonstans. Så när klockan blev, ja, men typ 9-10 på kvällen, så gick jag och öppnade upp till altanen, för att jag haft stängt innanför, alltså annars så känns det som att man bara släpper in värmen. Så jag har liksom haft alla dörrar och fönster stängda med alla persienner neddragna, så det har varit varmt och mörkt här inne. Men så öppnade jag till altanen och alla djuren typ bara shush, eller alla, jag har två katter och en hund. De gick ut och la sig på altanen direkt för att det började bli lite svalt, och så ville de typ, jag tror de ville sova där ute egentligen. Men det fick de inte. För jag stängde in dem igen sen. Eller stängde in, alltså det låter så himla hemskt. Men jag vill inte altandörren stå öppen när jag ligger och sover liksom. Så jag hoppas faktiskt på att det kommer lite åska och lite regn, för jag tror att det kommer bli risk för skogsbränder här annars, för att det har varit så himla torrt och så varmt. Och alltså det regnade ju lite förra veckan, men den fukten som kom i marken då, eller vad man ska säga, den är ju borta nu för att det har varit så himla varmt. Fast jag gillar när det är varmt. Jag tycker om sommaren och så också, men jag tycker det blir jobbigt. Alltså det känns som att det blir jobbigt för djuren eller så. De kan ju liksom inte ta av sig pälsen typ på samma sätt som vi kan ta av oss en tröja om det är varmt ute, så de ligger här och lider typ, eller vad man ska säga. Alltså jag tänkte ta upp lite om onsdagsuppdateringen, men grejen är att det kommer ta sån tid att ladda upp det här videoklippet, så det kanske är uppe långt efter att nyheten har kommit. Och jag typ bara, jag tror att det här kommer komma. Då lovar jag att då är det någon som kommer sitta och skriva bara, ja, fast på nyheterna står det att det är det här. Och jag bara, men det här spelar jag ju in långt innan nyheterna ens är uppe på hemsidan. Men alltså jag hoppas verkligen att vi får reda på lite om hemstallen. Alltså eftersom vi fick veta att det skulle komma en uppdatering på dem. Och sen har vi inte fått veta något mer än det. Jag tycker inte det är snällt att tisa på det där sättet. Jag vill, alltså det behöver liksom inte komma nu. Alltså uppdateringen behöver inte komma och hända idag. Men jag vill ha lite information om den liksom. Men jag hoppas att det kommer fler färger på wellspannorna, för att jag vill ha en fux på mitt Taylor Renström-konto. Och sen vet jag inte om Nadine har inte så mycket starcoins, för att jag, eftersom jag inte spelar på det här kontot på samma sätt som jag spelar på mitt Taylor Renström-konto, så köper jag liksom inte starcoins hit om det inte är så att jag måste, eller vad man ska säga. Alltså, det har hänt att jag har gjort det när det har varit någon häst som jag verkligen, verkligen har velat ha till det här kontot. Men annars så brukar jag, för nu tror jag att jag har inställt, eller vad man ska säga, alltså så att jag förnyar Starrider-prenumerationen. Till var tredje månad eller något sånt. Så att jag är ju Starrider här hela tiden och det, alltså det förlängs automatiskt eller så med Starrider-perioderna. Och då är jag Starrider hela tiden här. Alltså jag har inte blivit lifetime, för alltså jag vet inte varför egentligen. Så det liksom, det kom ju in lite starcoins ändå, men jag köpte ju en welshpony och de kostade, vad kostade de, typ 790 eller något sånt va? Höll på att ramla ur min stol igen. Jag hoppas att den inte låter så att man hör den i videon hela tiden, för jag sitter typ och vrider på mig så att den knakar. Så nu har jag inte jättemycket starcoins här, så jag kan liksom inte köpa nya outfits och grejer. Jag är 382. Det räcker inte till någon ny häst i alla fall. Så här ska jag inte köpa någon ny häst än på ett tag, för jag ska levela upp de som finns i stallet. Men på mitt Taylor Renström-konto så kommer jag nog köpa en ny welsh om det kommer fler färger idag, tror jag. Och sen får jag väl spela in levelingsäng på den också. Jag spelar in två levelingsäng om dagen på två olika konton. Alltså gud vad jobbigt det skulle bli. Det är liksom, tänk er själva att sitta och prata i typ en timme oavbrutet. Alltså när du sitter och pratar typ med en kompis i en timme, så är det ju inte riktigt samma sak ändå, för det är inte lika intensivt, för då pratar ju förhoppningsvis din kompis också. Så att du bara kör över någon och sitter och babblar och den andra sitter och bara oj då. Men jag sitter liksom och pratar för mig själv. Jag sitter och pratar med min skärm typ i en timme i sträck utan pauser, så det blir väldigt ansträngande för
halsen och rösten och så vidare. Och särskilt när jag har liksom, min hals har inte varit så jättebra. Alltså det är liksom inte halsen utan det har varit strupen. Jag tänkte säga att typ, jag vet inte. Det liksom har varit svullen så det ser ut som att jag har haft världens fläskigaste dubbelhaka. Jag har haft ganska kul åt den, men den är typ borta nu så får jag inte ha roligt med den igen längre. Alltså, jag måste bara kolla en grej. Det är också en grej som jag har funderat på. För att vi fick ju veta att det skulle komma ett område och sen ett lite mindre område. Jag trodde ju att Sydhoven var det här stora området, eller vad man ska säga. Och sen att det skulle komma ett lite mindre område. Men jag har sett att det är jättemånga som tycker att Sydhoven är litet och att det borde vara det lilla området och att det ska komma ett stort också. Alltså, jag tycker att Sydhoven är ganska stort. Alltså, det kanske känns litet, men alltså, när man är uppe och springer där, alltså, det tar ju en stund att springa över hela området. Alltså, jag tror att anledningen till att folk tycker att det är litet är att det är så tomt. Alltså, det är inte så mycket grejer som händer där. Det finns ju liksom bara, om man räknar eremitens stuga där som en gård, eller vad man ska säga, så är det ju de två gårdarna och sen fyren, helt enkelt. Sen är det ju ganska tomt. Alltså ett av de områdena som jag verkligen hoppas på öppnar snart är det här. Jag vet inte varför egentligen, för det ser ju inte ut som att det kan vara så himla mycket här inne. Och jag bryr mig faktiskt inte om ifall folk säger att de har buggat sig in här. Men det är säkert någon som kommer kommentera det nu. Bara, ja, men där inne finns det här och här. Alltså snälla, gör inte det. Det är inte snällt att spoila för andra eller så. Alltså, det finns ju de som vill upptäcka på egen hand och själva. Så vet du vad som finns där inne, så snälla håll det för dig själv. För att jag funderar liksom verkligen på vad det här kan vara för grej, helt enkelt. Alltså vad det kan ha för koppling till spelet. För att man har ju sett, om man har varit uppe och bergsklättrar här uppe på, man kan ju klättra upp på den här stora kullen här. Eller vad man ska säga, alltså bergskullen. Då kan man ju liksom se lite upp i bergen eller så. Så man kan se att det har byggts på den där borgsruinen, eller vad man ska säga att det är. Jag skulle egentligen behöva göra lite sprickor och grejer. Så att jag tror att vi fixar med det lite en stund. Alltså jag sprang förbi en spricka där uppe innan jag höll på att levla där vid. Men skitsamma, vi tar dem i lite annorlunda ordning. Så jag tänkte jag tar dem som vi springer förbi. Jag tänker inte kolla upp vart de är idag. Alltså, är det bara jag som tycker att de här sprickorna ser ut som en garbuspirog? På riktigt nu då. Kolla på den. Det ser ut som det här typ. Alltså jag säger det här, jag har liksom gömt min muspekare så ni ser inte vad jag pekar på. Men det här brun, nej, gråa som är runt, som är typ sten eller smält lava. Smält, stelnad. Alltså, god! Jag vet inte vad det är med det. Jag kan inte prata. Det ser typ ut som att det är brödet. Och sen det här rosa. Är så här tomatsås och grejer. Jag vet inte, jag brukar köpa de pirogerna som är vegetariska. Då är det typ så här surdegsbröd och grejer till. För alltså jag har lite svårt för det här med typ bröd. Alltså jag tycker jättemycket om pizza om den är så här jättetunt bakad. Jag tycker det är jätteäckligt när man äter på en pizzeria så får man typ världens tjockaste degaste pizza. Man bara, ah, gott, typ bröd. Jag tycker helt enkelt att sprickorna ser ut som piroger. Är det någon annan som gör det? Eller är det ensam om hon tycker det? Det ska bli som andra youtubers. Bara, kommentera här nedanför om ni tycker det. Man bara, nej! Ingen vill kommentera. Sluta jaga kommentarer. Alltså, jag vet inte om alla har hängt med på det. Men alltså, det är liksom en sån grej. För, alltså, om man ser att ett videoklipp har massa likes och kommentarer och grejer. Det är därför man, alltså så många säger typ, om jag får 500 likes på det här videoklippet så kommer jag göra det här. Och man bara, fast nej, du gör liksom inte det där för dina tittare. Du gör det för att du ska få fler tittare. För att ditt videoklipp ska synas. Alltså det är så uppenbart och jag tycker det blir så himla pinsamt efter ett tag. Alltså visst, man kan göra det någon gång ibland eller så. Det spelar ingen roll så. Men de som youtubersarna, vad ska man säga? Alltså, de som gör det i varenda video. Och man bara, sluta nu! Bete dig! Jag tycker det blir så, alltså när folk så uppenbart fiskar tittare och prenumeranter. Alltså,
Nej, jag tycker det blir så konstig stämning bara. Sen folk får väl göra vad fan de vill. Det är väl ingen som sitter och bryr sig om vad jag sitter här och tycker liksom. Men jag tycker det blir så. Det blir liksom nästintill pinsamt tycker jag. I alla fall. Jag förstår inte hur jag kan ha varit så lat med sprickorna på det här kontot. För jag har liksom haft dem så himla länge. Jag har haft det här kontot jättelänge. Och ändå så har jag bara inte gjort någonting typ. Nu är klockan 9:15 på morgonen. Och anledningen till att jag sitter och håller koll på tiden hela tiden är för att jag ska till vårdcentralen vid klockan 10. Så det är det jag sitter och håller koll på. Det är inte så att jag så här sitter här och leker Fröken Ur och bara meddelar er helt random vad klockan är hela tiden. Utan det är för att jag ska hålla koll på vad klockan är själv för att jag ska gå iväg. Har inte ens prickar här borta. Alltså jag. Eller? Nej. Nu är jag förvirrad. Alltså det känns som att jag sprang förbi en spricka. Alltså det var så himla länge sedan jag gjorde det här på mitt andra konto så jag kommer inte ens ihåg vart sprickorna fanns liksom. Jag fattar inte varför jag är så lat på det här kontot när jag är så olat tänkte jag säga. Nej men alltså jag är så himla noga med att göra dagliga och bygga upp rykte och grejer på mitt andra konto så på det här så bara meh. Jag antar att really? Det var typ världens största träd och jag sprang rakt in i det. Alltså jag antar att det är för att jag på mitt andra konto då vet jag ju liksom redan vad som kommer komma, vilka uppdrag man får om man gör klart någonting eller så. Så. Nej! Nej! Ah, ja. Strunt samma, jag måste ändå avsluta snart för att jag ska till vårdcentralen. Alltså, nu, oj, oj. Måste ringa hem och åka till Vejlder så jag kan lämna de här till Avalon. Avalon är nog en av mina favorit-NPC, tror jag. Alltså just för att han är så mystisk. Eller vad man ska säga. Det är liksom ingen som vet hur han ser ut. Eller alltså, ingen av oss spelare, menar jag. Antar jag. Jag vet inte om det är någon som har fått se någon liten tjuvkik på honom. Alltså jag gillar verkligen Vejlder men det känns som att det ligger så långt ifrån allting. Så det hade ju egentligen inte spelat någon roll men jag. På riktigt, nu blev det precis som i förra videon jag spelade in. Jag hade ingen hicka under hela videon sen precis i slutet så började jag hicka. Jag orkar inte. Okej, vi lämnar in två sprickor. Det är i alla fall bättre än att inte göra någonting. Ja, det var intressant. Hur många sprickor får du av någon egentligen? Vi vet i alla fall att han har en ganska ljus hudfärg om man bara bedömer på hans fingrar. Jag undrar vad han har för skor. Jag lovar att han har ett par typ så här riktigt feta basketkängor här under. Eller sneakers kanske. Typ ett par Jordan. Kutsama, jag. Vi borde hinna göra tävlingen i Vejlder också, eller hur? Vi försöker. Ja, men hästen är level 11 i alla fall så det går ju framåt. Men det finns ganska många hästkrakar på det här kontot som verkligen behöver kärlek så att jag kommer kunna spela in många levlingshäng här. Jag ska kolla sen om det syns i videon det här. Alltså det är inget flimmer direkt. Se om det. Om jag sänker grafiken, vad som händer då? Nej, det är fortfarande kvar. Så jag antingen säger någonting i spelet eller säger något med min skärm. Och jag hoppas ju att det inte handlar om min skärm för den är typ ny. Det finns så mycket annat som jag liksom vill lägga pengar på så jag blir så frustrerad varje gång jag märker att någonting börjar gå sönder. Eller inte gå sönder men alltså att någonting börjar bli slitet. Jag bara, nu måste jag snart köpa en ny sån här. Det finns så mycket annat roligt som jag vill köpa. Alltså det är så många som liksom fyller år nu under sommaren och under sommaren som vill liksom hitta på saker med min familj, mina vänner och så. Så vill jag inte lägga pengar på att köpa en ny skärm.
Fast det kanske är garanti på den här i och för sig. Alltså det är som ett streck typ, som flimmar, fast det är liksom inte rakt över hela skärmen, så att... Ja, jag vet inte. Det var ju jättejobbigt med... Oj då. Men ja. Jag sitter bara och fokuserar på att det här strecket stör mig hela tiden nu, så det är nog lika bra att jag avslutar den här videon, men då ska jag stänga ner spelservern. Så jag får nog skynda på lite ifall de stänger ner den innan jag hinner spela in klart. Men vi hoppas på en rolig uppdatering idag. Och jag hoppas att ni får en jättebra dag. Även om klockan kanske blir efter middagstid när det här kommer upp eller så, alltså mitt på dagen. Det beror lite på hur lång tid det tar för min dator att göra klart. Eller alltså rendera videon och hur pass bra vårt internet mår. Det brukar inte må så bra, så det tar ett tag att ladda upp videon. Liksom. Det är därför jag typ ofta sitter och säger bara det är på eftermiddag nu, och så kommer det upp på natten och ni bara, hallå, kan du inte klockan? Och, jo, det kan jag, men det tar tid att ladda upp också. Sådär, ja. Men jag avslutar videon här, för jag vet inte när servern stänger ner. Alltså, det brukar ofta stå, först står det 10 minuter, sen står det 5 minuter, men jag har varit med om innan att det har stått typ spelstörven stänger om 10 minuter, och jag typ bara, men nice, då har jag lite tid på mig att göra klart, och sen så bara typ, vad är du står, typ misslyckades att koppla upp till spel, alltså något sånt här, alltså, eller nätverksfel typ, brukar det som man får ibland också. Det är lite olika, tror jag, olika tillfällen. Så bara blir man utloggad och man bara, jaha. Men jag tänkte säga hej då här nu, så får ni ha en jättebra dag och vi ses nästa gång. Hej då!